Nu är vi på Varvsberget. Varsågod. Tori. Alice. Precious thing. Never wanna lose it. Vänta! Kom! Upp där! Aj då! Upp! Doris, kom! Doris! Ja, då går vi vidare. Tjena. Så nu ramlar det igen här. Kom! Oh, it's so romantic. Ja, got the whole thing working out so right. Försvann de. It's just the way we're don't you know that we're in this stuff. Okej, det tar han. Jaha, där kom hon. Tjenare! Jag kan inte ens gömma mig. Det var det där du är. Var tar du syran då? Väntar du på husa? Ja, det är ordning för dig. Alice, jag springer upp. Varsågod. Jag är säker att jag kommer hit. Ja. Ja, ska vi kolla vart de andra tog vägen. Kom. Där kom de. Kungen skriver. Nej, för gran. Jag vet inte alls att han kunde skriva. Vart är Doris då? Alice. Där borta är hon. Tjenare. Ja, var det där?
では、Hold on.コンビチャイヤWe'll be right back.